Kommer skada den. Hallå, Akbar! Bazzar charge! Yeah! Såklart, du kan skicka video. Åh, oh, Bazzar, motherfucker! Bazzar! Åh, oh, hej på dig! Jag antar att det är för att man inte får... Din jävla as! Jag son of a bitch! Lås den efter det. Så du var handen bara innan klart. DÖÖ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 Ö
Shit, come back here. Fuck you. Bansai! Jag vet när jag håller på med ett förut och invånar sol. Aha! Nej, Daniel. Haha! Bansai! Nu blir det bumpy ride. Ja, oh, där är han ju. Ta honom, kör, ta honom. Nej, han är så jävla död. Daniel! Ja, bara, hallå! Man hoppar upp nej, då. Du. Men alltså... Okej, okay, det står så. Åh, hej! Hej på dig! Hjälp mig! Nej, men ni kan ju inte vinna nu! Nej, ja! Motherfucker! Nej, vad fan! Linus... Yay! Yeah, hey! Ha, bakom, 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 bakom! Nej! Du, du kommer Linus, du kommer Linus! Vart är du? Motherfucker! Jag dog för att tydligen... Son of a min. Bitch! Ja, oh, din jävel! Du kastar ingen granat på mig inte! Nej, den kastar du död nu! Han bara står där och guppar upp och ner in i väggen. Suck up led, motherfucker! Nej, men döda inte! Din jävla kunt! Kom hit! Zambabalabash! Han! Ja, du går ingenstans. Ja, oh, nej, du. Pain to me. Ja, oh, nej, döda mig inte! Jag dödade den ena. Hallå, Wakbar! Jag hoppade där. Bisso heo, you young to shoot. Banzai, motherfucker! Nu är det späa, motherfucker! Ja, springer du iväg från mig, lite svin? Nej, det gör du inte! Jag får av det här. Mikael, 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 Mikael. Jo! Jo! Jag tror att du behöver ha... Zaka baka laka laka, wii! Bara mycket från två svin. Jag ska balla backarna. Jag som är ditt där uppe. Ja, men vad fan! Lägger vi oss benvägen med och har tyckt att vi har blivit jävlar! Nej, men... Det är en fucking bayonet charge till! Okej! Okay. Bayonet charge! Bayonet come back, motherfucker! Jag vill också... Fan, nej, shit! Jag har inget vapen, jag har inga skott! Nej, jag har inget... Abbasar charge! Oj då! Jag vill inte dö! Nugget! Massa charge! Men hur dör han inte på the sea point? Massa charge! Holy shit! Holy shit! Ja, hej på dig! Det är så Massa charge kill, motherfucker! What's up? Oh fuck! Motherfucker! Det är du som var en av första medic-vapnet. Att det inte går hippare med det. Det är ju fan du dö. Det går hippare hur bra som helst med det. Oh! Fuck you!